Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt av YouTubers Life. Jajamän, jag sitter här och är asglad för jag har precis gjort klart en video. Och jag avslutade förra avsnittet med att... Nu står han och dansar här. Jag avslutade förra avsnittet med att det var typ så här snart månadsavslut och vi behöver komma upp i 1200... dollar och jag är bara uppe i 1000 dollar så jag hoppas att jag kommer upp i lite pengar nu ganska så fort, annars kommer jag gå i konkurs och det är ju sjukt tråkigt, eller hur? Så nu ska vi försöka göra den här så bra som möjligt. Fundera lite på om det är den där kanske och sedan den där med två där nere. Eller... Den, då är det en röd som blir där och så är det en röd som blir där uppe. Oklart om det är den bästa jag kan göra i och för sig. Är det den bästa jag kan göra? Två där uppe. En där nere. Till en... Ja, jag tror att det är den bästa jag kan göra. Lite orange, lite sånt och lite mera grönt där. Oh, jäklar! Through the roof! 96%! Oh shit! Vilket rekord det blir här tror jag idag. Publish video. Jag hoppas att jag bara dundar in pengar på den för jag behöver verkligen massa pengar. Du, kan inte du ta och make a video eller någonting? Spela ett spel. Ta och spela på någon annan maskin. Den här till exempel, den kan du få spela. Gameplay. Bang. Så, start. Gör en video. Is this configured? Ja. Den funkar perfekt. Epic gameplay. Så. Gå och gör en video nu. Jag ska nog ta och sova lite tror jag. Sleep time deluxe. Jag går väldigt dåligt. I sista avsnittet så har det varit så här. Jag har legat och dippat på 100, 179, 189 subscribers upp och ner där. Jag tror att jag kommer gå i konkurs kanske. Man borde kunna ta ett lån eller någonting. Jag ska nog ta och göra så här. Work. Nej, jag behöver äta lite. Eat. Så jag måste få snabba cash här. Annars kommer jag gå i konk. Jag kommer gå i konkurs om inte jag kommer upp i topp. Vad mycket behöver jag komma upp i? Jag behöver komma upp i... Åh, vad i helsike! Vad är det som har ökat i... Jag skulle bara komma upp i 1200 spänn. Nu behöver jag komma upp i 1300. Jag har bara 2 dagar på mig. Eller hur många dagar har man? 31 dagar i september, eller? Shit, vi måste jobba eller någonting. Work. Hur får vi snabba pengar? Här, 100 dollar. Ge mig dollar. Ge mig dollares nu. Jag behöver jobba här alltså. Så att jag inte konkar. Nu är det den 29 september. Usch. Nej, tack. Inte nu. Kan jag jobba lite till? Nej, kunde jag inte göra. Varför kan jag inte jobba då? Jag vill jobba. Kan jag sova då? Vänta nu. Vad gör du för någonting? Show result of video. Ja. Ja, men bra, Taisho. Du gör bättre och bättre ifrån dig. Absolut. Du gör verkligen bättre och bättre ifrån dig. Den publicerar vi. Så där... Jag funderar på lite. Behöver vi sova lite nu eller? Kommer vi komma upp i 1300 spänn den här månaden eller? Det ser ut så. Om jag bara kan få in cashen från den här videon här. Det här måste vara den mest genererande videon. Pengagenererande videon jag någonsin har gjort tror jag. Inte nu Mark. Jag är riktigt stressad över det här med att det snart är månads... Kan jag bara få in pengarna? Hur får jag in pengarna? Oklart. Jag vet inte. Kan jag jobba då? Work. 4 timmar. 20 spänn. Det är inte så mycket alltså. Är det värt pengarna? Ja, jag går och jobbar lite då. Fan om jag konkar nu alltså. Då får jag börja om. Tror jag. Får man börja om hela spelet då? Nej. Jag har ju konkat en annan gång. Varför får jag inte in pengarna för den här videon? Det är månadsavslut här snart. Men den här videon som Taisho gjorde, den genererar ganska bra. Och jäklar vad subs jag fått. Wow, jag har fått 40 000 subs på den här videon. Det är helt crazy bananas. Nej!
You paid your monthly bills. Oh no, you couldn't afford the bills this month and I was in debt. I had to solve this and pay next month. Oh, okej. Okay. Oh, sweet. Jag är bara... Oh man, jag trodde att jag skulle gå i konkurs. Jag var skiträdd där ett tag alltså. Ingen fara på taket. Då spelar vi ett sånt, vi spelar en till sån här gameplay här alltså. Den genererar ju asmycket. Jag fick 43 000 subs på den där alltså. Det tycker jag om. Så. Nej, det gör vi inte. Vi gör inte det. Nu måste du tänka, Whippy Dip. Du har ju nästan inga lampor här. Vi kan göra så här. Du får göra en video. Och jag tycker du får göra en video på en... på det här spelet här får du göra en video. Så. Och sen ska du, Whippy Dip, du ska äta någonting. Så, nu går du och äter någonting. Hamburgare kan du få äta idag, tycker jag. Det har du gjort dig förtjänt av. En liten burgare. Så, bang! Egentligen är du ganska trött också. Ja, 39 lampor, det funkar. Eller ska vi sova? Nej, jag tror att vi gör en video först. 39 lampor får faktiskt funka. Så där. Fråga kolon är ju fortfarande varför jag inte riktigt får in pengarna för den här videon. Måste jag kryssa den här videon eller? Nej. Jo, inte min partner has finished video. Okej. Okay. Jaha, jag fick inte göra video nu för att min partner håller på, eller min collabor håller på att göra en video. Undrar hur lång tid det tar för han att göra video då? Kan man se det på profilen någonstans? Nej. Jag kan kicka han om inte annat. Det vill jag inte göra. Jag är i skuld här. Och jag vill gärna betala den skulden. Men jag får in så lite pengar. Jag får in så lite pengar. Kan vi ta och uppgradera den här på datorn på något sätt kanske? Vad händer ifall vi uppgraderar datorn? Ja, det har jag inte ens råd med. Så det behöver vi inte ens tänka på. Create video kanske? Får jag göra det nu? Jajamän. Okej, okay, han vill gå hem för han har tydligen gjort tillräckligt för idag. Nu fick jag in pengarna för videon. Nu har jag 280 dollar plus. Nice, då ligger jag inte back längre. Det är okej. Okay. Det är den 2 oktober så nu ska jag alltså in 1300 spänn till det sista oktober där. Så där valde jag verkligen den 9 poängen här. Jag har ju... Ibland så kommer det upp så här och då vet man vad man ska välja. Så nu till exempel, nu är den här och jag har ingen sån. Så då kan jag lika gärna välja den med minst lampor. Så att jag inte wastear massa lampor i onödan. Så, fick vi den. Och nu är det en till sån glad liten gubbe där. Har jag någon sån glad liten gubbe? Ja, det har jag. Så väljer vi den. Och nu är det, nu vet jag inte vad det är. Men nu får jag säkert 7 här. Ja. Så. Så där. Fick in lite pengar till. Nu har vi 400, nästan 500 dollar. Det är ganska nice. Nu är Tai Shou här igen. Ska vi se hur hans video blev. Den blev... Ja, den blev helt okej. Okay. Den blev helt okej, okay, Tai Shou. Du är inte lika bra som mig på att göra videos, uppenbarligen. Men de funkar. Nu ska jag ta och sätta ihop min egen video här. En där uppe. Till två där uppe. Den där kanske. Två där uppe. Till två där nere. Till den och den. Det är inte någon röd någonstans. Hur känns det egentligen? Det känns sjukt bra. Inte den. Jo. Så. Så där. Den här tror jag kan bli bra. Nytt rekord. Nytt rekord. Nytt rekord. Bam! PEF. Vad är det här för något grymt spel? Den är så asbra. Publish videos. Jajamän. Nu har vi två videos ute. Vad gör du? Vad gör du? Jaha, jag levelar upp. Nice. Fick jag någonting nytt här nu då? Maximum light bubble. Boop increased. PC world. You unlocked två nya saker för din dator. Ska vi kolla vad vi har unlockat? Go shopping. Jaha, det gick inte nu. Nej. Kan inte du göra en video eller någonting? Gör en video, Tai Shou. Du bara står där och gör ingenting. Ska vi se vad det finns för video. Du borde egentligen göra en PlayStation-video och se ifall du får lika bra resultat som jag får faktiskt. Vad hette han? Tai Shou.
Jag är osäker på hur han stavar sitt namn. Tyshawn. Kan heta han så? Nej, det heter han inte. Vi skriver så. Du, jag har döpt om dig nu, Tyshawn. Vad heter du egentligen? Tyshawn. Jo, du hette det. Nice. Här fick vi lite XP, tycker jag om. Oh, jag gick nästan 30% upp till ny level bara genom att trycka på den där XP-grejen där. Vad kan vi göra medan vi väntar på dig idag? Vi kan ju se... Jo, vi behöver sova. Jag ser ju det. Ja, en 250 000 sub snart. Hur underbart är inte det? Power Company. Ja, du kan väl komma in då. Förlorade jag 100 spänn på det där? Ja, men shit same. Jag var tvungen att fixa elen alltså. Lite mat nu. Egentligen borde jag prata med lite vänner och bekanta så att de inte liksom tröttnar på mig. Mm-hmm. Känns inte som att jag har tid med det dock. Nu har jag 42 lightbulbs. Det är supernice. Hur ligger det till med våran video? Bra med cash in. Oh, hans video är helt okej faktiskt. Helt okej hans video där. Och det är bara den 5 oktober. Vi kommer garanterat hinna till... vi kommer lätt hinna och få upp 1300-1400 spänn. Åh, nu börjar han bli bra. Kolla här. Helt okej. Eller ja, bra. Det var ju ungefär en tredjedel av vad jag fick förut. Men ändå. Han är ändå liksom en gratis... Det känns nästan som att han är... Ja, en extra grej. Det här är fortfarande 100% publicitet. Jag tror ju lite så här att man ska fortsätta köra på... Oh, den här har också 100% publicitet. Men den här har 4 stjärnor. Den här har 3 stjärnor. Å andra sidan så... Jag har inte gjort någon sån här vid... Jo, det har jag. Hur gick den då? Det kommer vi inte ihåg. Jag gör en ny video så. Jag tror att man ska köra så länge man... Awesome stuff kanske? Stuff. Stavas det med 1F eller 2F? Jag vart lite osäker. Staff. 2 tror jag det. Oklart. Jag tror att man ska köra på dem så länge de är populära och har stjärnor. Den här vet jag inte. Loading screen with advice. Vi tar någon som kostar lite. Det var fel. Fan också. Den här är glad. Jag har ingen sån gubbe så jag tar den här med bara 2 lampor. Den här är sur. Ska jag wasta den med... Ja, det var 5 lampor. Den kan jag ta. Så. Den här vet jag inte. Game tutorial. Ja, jag vet inte om det var fel. Tydligen så var han arg på game tutorial. Nice. Cutscene, det är han också säkert arg på. Nej, det var han inte alls det. Den här videon vet jag inte riktigt hur bra den kommer bli. You found a hidden item. Ja, men det tycker vi åtminstone är bra. Där fick vi en massa pengar, såg jag. Plot twist. Outro with... Nähä. Ah, ja, det blir säkert bra. Working on the same computer as my collab wasn't the most efficient decision. I decided it was time to buy... Ooh, their own computer. So we... Do. Nice! Jag kan köpa en ny dator till min polare nu. Så att vi blir lite mer effektiva. Fast jag kan göra det efter jag satt ihop den här. En där uppe till 2. Till 2 där uppe. Till 2 där nere. Till... Vi gör så här istället. Så. Och sen. Ja, du Bosse Lasse. Den kanske. 2 där uppe. Då blir det en röd där. Så blir det så. Då har jag missat en. Kan jag göra det här på något bättre sätt? Om jag sätter den där, då missar jag en där uppe. Är det här nog det bästa sättet jag kan göra det på? Så. Och process. Ja, det här blir ju ingen jättehöjdare, alltså det märker jag det. Ja, 2000 editing, det var inte så dåligt i och för sig. Det var det faktiskt inte. Någon gång måste jag sluta göra videos hela tiden. Ska vi se här. 5 miljoner views. Tackar. Jag har tydligen levlat upp här igen. Inte idag, tack. Insert famous movie. Absolut. Du, här fick jag någonting nu. Vad står det här då? You gain with collabs. Jag gör ju nästan inga collabs. Nej, nu valde jag den i alla fall. Förbannat också.
Ah, ja, skitsamma. Där, jag fick mer lampor. 900 spänn, det är inte ens en tredjedel in på månaden. Det här kommer gå bra, det här kommer gå bra. Jag tror att, kan vi gå in och shoppa nu? Nej, jag måste vänta tills min film är uppladdad. Då tar jag och sover lite. Sen ska vi köpa en ny dator till Taisho. Så att han kan... så att han kan göra egna filmer på sin egen dator. Shit, den här är fortfarande populär. Den här är fortfarande... Jag tar och gör en sån här till han. Taisho, gör en ny sån där video. Bye. Oj, nej. Vad fan tryckte jag på nu? Tryckte jag på enter nu? Vilken sämsta titel ever. Aj, aj, aj. $243 drog i hans förra video in. Hänger ni med, gott folk? Jag hänger fortfarande med. Det här är datorn! Är det här datorn? Är det här den nyare datorn? Ja, precis när jag skulle kolla på den nya datorn. Basic PC. Ska vi köpa en basic PC till han? Ja, jag har köpt den. Jag köpte den. Oh man! Jag köpte en basic PC till han. Vart får han sitta någonstans då? Bra fråga. Undrar vart Taisho får sitta någonstans. Nej, oklart. Oklart. Vänta nu. Vi kanske får sitta på samma skrivbord. Det vet faktiskt inte jag. Vi kollar. Nej, min partner sitter där nu tydligen. Kan du skynda dig lite? Kan jag spela in en video så länge? Jag kan spela in en video så länge. Fundera lite på om jag skulle spela in en sån här också. För de verkar ju bli sinnessjukt populära. Jajamän! Kolla här, vet du. Kolla här. Då kan jag spela in den på station nummer 2. Är det verkligen så? Fast den... Då kan jag spela in den här. Fast egentligen, där vill jag ju att han ska jobba. Min PC nummer 2 har så sjukt dålig... Vi testar att spela in en video på den här jättedåliga... Eller rättare sagt, vi renderar en video på den här dåliga datorn och ser om det gör någon skillnad. Sen måste vi nog uppgradera den datorn också, tror jag. Kolla på han. Jag är ute i tänkartagen här. Ja, ja, Tanja, jag vet. Sorry, jag har inte pratat med dig på länge. Jag har ingen sån, då kan vi ta en med två lampor. Short comment. Cutscene. Blir man arg då? Aha. Ja, han blir arg. Nej, det blir han inte. Jag skulle kanske dragit en lång comment där. Man lär så länge man lever. Och nu är jag upp till 9 scener jag kan spela in. Game intro scene. Funny comment, serious comment, long comment. Game intro. Brukar man inte bli lite så här... Jaha, okej. Okay. Jag skojar bara. Den är det. Game intro scene. Då är han glad. Okej, okej. Good to know. Normal game. Professional comment kanske? Nej, det var sådär. Interactive loading screen. Nu tar vi någon billig jäkel här. Det är fel. Men jag måste ha råd till att... Jajamän, awesome. Jag hade råd till att lägga den på outrot där. Nu har vi gått en tredjedel in i månaden typ. Och jag har nästan 1200, 1300, 1400 spänn. Så det kommer inte vara något problem att kunna betala han och betala... What? Vad gör jag? Går jag... Är det där min andra dator var? Ja, men tjenis... Vad är det här? I had no idea att den datorn stod där uppe alltså. Bra att veta till nästa gång. Nu ska vi se här. Vi tar och lägger den där istället. Och så ser vi, hade vi någon med två här? Nej, det hade vi inte alls där. Okej, hej då. Hade vi någon med två där nere då? Det har vi. Vi har en med två där nere. Så där. Så har vi en sån... Fan vad dåliga sån här blubbar jag fick idag. Eller fick jag verkligen? Det kanske var ganska bra ändå. Den är okej. Okay. Då missar jag en där i och för sig. Men det får gå. Och så missar jag en där.
Bli inte arga nu ifall ni hittar saker som jag inte ser. Ibland så blir det så här lite stressigt. Man tänker inte fullt och klart så att säga. Kolla här, den datorn som jag sitter på nu är skitdålig. Jag kan bara lägga på en grej. Jag måste verkligen... Ja, det blir helt okej ändå för att vara en så dålig dator. Men jag måste uppgradera den datorn och vi ska kunna jobba båda två på den där datorn alltså. Så där kan man se nu. Kan jag... Ja, du är klar, ja. Show result of the video. Varför har vi inte laddat upp dig på... Oj, oj, oj. Han börjar... Oj, jäklar vad bra. Riktigt bra videokvalitet på den där. Det är bara att ladda upp allting. Varför har vi inte laddat upp han innan? Så, nu innebär det alltså att du kan göra en video till. Egentligen borde jag köpa... Se här, det är fortfarande på 100%. Vad fan är det här? Är det OS eller någonting? Är det därför det är populär så länge? Allt annat är så jätterött. Ska vi collaba med han en video, tror du? Jaha, han vill inte göra en video med mig. Jag har hyrt han, men han vill inte göra en video med mig. Vilket svin. Vad fan betalar jag han för egentligen? Ja, fuck it, vi tar och gör en till gameplay på den här då. Varför inte liksom? Den är ju sjukt populär. Du får inte göra på det här. Du gör bara dåliga videos ändå. Så du får använda station nummer 2. Så. By Ty Sean Epic Games. And shits. Oj. Så. Du får använda den dåliga datorn. Jag däremot. Jag ska använda den bra datorn. Eller först och främst så ska vi faktiskt gå och shoppa. Eller vänta nu, vi ångrar oss. Vi går och sover för jag ser att jag har jättelite sömn här. Plus att det är 2 videos som håller på att laddas upp. Där fick bra med tummar. Nice. Jag har lite dåligt samvete för att inte jag har pratat med någon av mina kompisar också. Jag borde egentligen göra det. Ska vi äta lite. Let's go eat. Ska vi se hur mycket pengar jag har. Ja, 1440. Det blir dyrare och dyrare. Jag tror att desto bättre Taisho blir på att göra videos, desto dyrare blir det att hyra han. Det kan vara så. Ta mig inte på mitt ord, men det kan faktiskt vara så. Men å andra sidan, desto bättre han blir, desto mer cash får jag in också. Den blir också ganska bra. Nu ska vi gå och shoppa för att vi behöver nya spel, känner jag lite här spontant. Om inte annat så behöver vi lite nya prylar till datorn där uppe. Först kollar vi ifall det finns nya spel. Vi har... Den har vi köpt. Unstoppable Hero kan vi köpa. Vad har vi för någonting nytt populärt här? Den där har vi inte. All American Barbarian. Ja, jag vet inte. Den där då? Den tar vi. International Bong of Love. Den har bara en stjärna i och för sig. Den har 4 stjärnor. Wild Gnome. Vad tror vi om den? Egentligen borde jag inte köpa så många spel, tror jag. Kolla här! Den har 5 stjärnor! Varför har jag inte köpt dem här tidigare? Den köper vi. Så. Bye. Så där. Så går vi tillbaka och ser om vi kan köpa någonting till datorn. Jag borde ju kunna så här. Får jag välja vilken dator jag köper dem här till? Bättre... Den här redigerar man ju videon med. Eller klipper videon i. Men jag undrar om man kan nej, det kanske man inte får. Jag vill ju välja vilken dator jag ska använda mina grejer till. Oj, den videon han gjorde har genererat bra med cash alltså. Ska vi se här. Kan jag köpa bättre tangentbord till handen uppe då? Så. Jag kanske borde kanske köpa bättre skärm också. Nu köper jag sjukt bra skärm i och för sig. Wow, kolla den här. Den här datorn blir nästa projekt alltså. Alien 9K, den ska jag köpa till mig själv. Jag har den där nu. Den här har 5 stjärnor. $800 kostar den. Shit! Alien Mouse. Den kostar $58. Ska jag köpa massa saker verkligen? Ja, det ska jag faktiskt. Nu köper jag massa saker. Blue Jedi mic, det är den Blue Yeti-micken. Jag köper de här sakerna så länge. Så. Jag kommer ju ändå få så mycket pengar. Jag kommer ju ändå få så mycket pengar jag behöver liksom. Jag borde egentligen köpa lite mat när jag ändå är här inne. Superfood, lite sallad, lite cola, ett par hamburgare. Köp.
Och nu måste vi fixa den här datorn, märker jag. Så där. Show result of video. Han blir bättre och bättre den här snubben alltså. Bra med videokvalitet. Editing är det inte bra. Kan jag justera? Nej, kanske inte. Publish video. Så där. Har jag fixat datorn nu eller? Jag har fått 300 000 subs. Nice. Grattis till mig. Tack så mycket. Tack så mycket. Tar vi och öppnar lite saker här. Det där var spelet. Kan du göra en till video? Gör en video här nu. Gör en video på något nytt spel. Något nytt populärt spel. Den här International Bung of Love. Kan du få göra en video på. Så. Gameplay. Start. Nej. Jag vill att du ska välja station nummer 2. Mono. Jag kan tydligen inte ändra. Ja, då får du använda den i alla fall. Så. Så där. Jag däremot ska nog ta och göra på det här. Varför gick jag dit? Ah, sweet. Jag ska ta och öppna alla paketen här. Så ska jag göra en helt ny video här. Ny skärm. De andra skärmarna och sånt. Det borde egentligen flyttas upp till datorn där uppe kan man tycka. Eller är det så här, gott folk? Vänta nu. Det måste jag testa. Om det är så att det är på den datorn som man köper sakerna som de nya sakerna kommer till. Ah, kan det vara så? Är oklart. Vi tar och sover lite. Och sedan tar vi och äter lite. Och sen gör vi en helt ny video. Jajamän. Ha, oj, det var inte så bra tumma på den där alltså. Så där. Vad är vi sugna på idag? Hamburgare och sallad. Hamburgare och sallad. Hamburgare och sallad. Hamburgare. Yep. I hear you. I hear you. Nu ska vi ta och göra en gaming-video. Och jag tänker mig den här som var femstjärnig. Den här. Den här ska vi göra. 30 september. Vi gör en sån gameplay. Nu ska vi se här. Station 1. Såklart. Full HD. Popfilter. Mono. Nu kör vi. Best gameplay in the world. Jajamän. Lång titel. Får bli bra. Fundera på om den kommer generera mycket nu eftersom den hade 5 stjärnor. You are losing subscribers. Oh no! Taisho, du måste göra mer videos. Loading screen with advice. Funny comment kanske? Nej, det var fel. Okej. Okay. Your level up. Ja, men det är ju roligt liksom. Happy expression. Jajamän. Angry. Short comment. Time before starting a game. Då är man lite så här trött och grinig. Epic game. Ja, men celebrating. Jajamän. Här är det en liten gubbe här. Professional comment. Tar vi den där. Nu har jag bara 19 kvar. Här är en glad gubbe. Det har jag ingen. Då tar jag den här tvåan här. För att spara lite lampor. Interactive loading screen. Serious comment kanske. Nej, det är nog fel. Ja, det var inte rätt och det var inte fel. Okej. Okay. Outro vi med logo. Bra där. Så. Ska vi ta och... Vart fan tog min kompis... Men står du där och gömmer dig? Varför står du där och gömmer dig? Oh, kolla här. Alltså han är bra på bra videokvalitet och bra content. Men han editerar ju som en sopa. Men jag tror för att det, han kanske editerar på den där dåliga videon. Eller dåliga datorn. Det kanske är därför. Nu ska vi se här. Så. Så. Så där. Så. Där. Och. Så där. Och så där. Det här borde bli en perfect editing. Allting är grönt här. Sen lägger vi på lite add titles. Lite color grading. Vi kan lägga på lite background music. Och vi kan lägga på en soft focus. Så där. Hur bra blir den här nu då på editeringen? Åh nej! Det är inget nytt rekord! Damn! Det kanske inte är så bra spel ändå. Ah, ja, vi är tacksamma. Vi testar. Publish video. Du, min vän. Vi ska ta och testa. Och hur kommer man upp här nu då? Go upstairs. Så.
Jag ska ta och testa och köpa All in White will arrive soon. Okej. Okay. Jag ska testa och köpa en ny nya grejer till den här datorn genom att klicka. Aha, computer is working. Ja, då sover vi lite så länge då. Om jag köper sakerna vid datorn där uppe, jag undrar om datorn där uppe uppgraderas då när sakerna kommer hem till mig. Om det är så enkelt som det låter. Kanske, kanske inte. Magic Dentist X gameplay. Bra med tummar, bra med tummar. Bara två röda tummar ner, det är helt okej faktiskt. Nu går vi upp och sen tar vi och köper den här... vad behöver vi där uppe egentligen? Vi behöver nog allting faktiskt. Ska vi se här. Där, go shopping. 300. Bra med subs idag alltså. Nu ska vi se, PC World. Jajamän, så är det faktiskt. Man måste köpa sakerna på den datorn man är. Okej, men awesome, då är bra att veta. Då borde vi egentligen uppgradera datorn här. Fråga kolon. Det är 10 dagar kvar. Kan vi få in de pengarna vi behöver? Ja, det kan vi faktiskt. Ska vi chansa på att få in så pass mycket pengar att vi kan köpa den här? Ska vi göra det? Ska vi köpa den där? nytt tangentbord kan vi köpa också. Och ny skärm. Nu kör jag all in här. Ny mus då. Damn! Vi tar den där musen där. Vi köper ny kamera också. 800. Kommer jag få in 800 spänn på 10 dagar? $800 på 10 dagar? Ja. Kan ju lika gärna köpa en ny mic också när jag ändå håller på. Jaha, okej. Vi köper allt detta. Sådär. Nu har jag gjort det. Nu kommer jag gå igång kurs. Jajamän. Man borde kunna göra case openings med sakerna som man köper faktiskt. Ska vi se här. Har du gjort? Ja, men du, vad står det här och härja för? Gör en video på något nytt spel. Har vi något nytt spel? Allt är grönt. Är det fortfarande grönt? Den där är fortfarande grön alltså. Vi kan se ifall du lyckas bättre än jag med det här gameplayet här. Du kan få använda min dator så länge. Så. Så ska vi ta och öppna våra lådor. Så vi kan få bättre utrustning till den datorn där uppe. 800 spänn ska jag få in på 10 dagar. Det är nog inget problem. För här får jag in över 400 och det blir 600 totalt snart. Så det är inga konstigheter alls. Jag behöver ha in $1,526. Sen kan jag faktiskt sticka och jobba emellanåt också. Jag undrar om jag ska ta och käka en liten matbit nu. Käka en liten matbit. Spisa ditt food. Lite hamburgers. Och sen sticka och jobba. Kan jag få något riktigt bra med cash här? 60 spänn. Ja, vi köper den. $60, det är inte värt det alltså. Det är ju inte värt att åka och gå och jobba för $60 när man kan spela in en video och få $400 som jag fick på den här Magic Dentist-saken alltså. Så jag vet inte riktigt varför jag gjorde det här, men ja. Får experimentera lite så att säga. Sen kommer jag hem och så är jag svintrött liksom. Så jag måste liksom gå och sova igen. Vi kan kolla på din... resultat från din video här. Ja, men bra content. Han är sjukt bra på content, den snubben alltså. Och riktigt bra på videokvaliteten med. Editing har han lite att lära på. Jag undrar om vi ska låta han gå en kurs. Kan vi göra så? Nu levelar jag upp det, säger jag. Take a course. Editing. Den. Start course. Om du tar och läser på lite så kanske du blir bättre på edit. I thought that having a collab with their own computer was an excellent idea. I wanted more, much more. The desire for creating my own YouTube team grew and I decided to search for a new home. Ja, men du, lille gubbe. Vi kan inte flytta innan du säger att vi ska flytta igen. Nu sover vi lite här och så får du bara lugna dig lite, Whippet. Han vill att jag ska flytta igen så att jag kan skapa ett större YouTube-team. Men herregud, jag måste ju först och främst... new gaming video. Jag måste ju först och främst kunna klara mig på den här på att klara mig på hyra en snubbe innan jag kan flytta igen, herregud. Vi testar station 2. Så
Det är, station 2 är ju min dator. Station 2 är ju hans dator. Fråga kolon. Är det värt... Nu är det bara 6 dagar kvar i och för sig. Så jag tror inte att det är värt att han står och läser en kurs där i 6 dagar. Alltså. Han får ju helt enkelt sluta med kursen och så får han göra en video så jag får in lite pengar. Annars har jag inte råd att betala han och då konkar vi ut och det vill vi inte göra. Har vi råd att lägga 12... Nej, det har vi inte. Vi failar på den där. Så. Jag vill ha så att det räcker till slutet liksom. Hello, Halloween dance. Nice. Arg. Så där. Vad är det här för någonting då? Jag har 2 stycken. 7 av 9. 8 av 9. 9 av 9. Jag vet inte. You found a hidden item. Ja, men happy expression. Såklart. Och så någonting billigt här nu då. Interactive loading screen. Jag måste använda den här. Det var fel. Men jag måste ha råd med den outrot här. Jag känner spontant att outrot är så här liksom viktigt. Eller jag tycker outrot är viktigt. Ja, nu är han snart klar med kursen. Det är ju asbra. Om han blir klar med kursen. Då sätter vi han på jobb. Nej, varför använder jag den här sketna datorn? Det var inte den här datorn jag valde. Ah! Tratt. Vi får göra det bästa av situationen. Vi lägger dit en sån här. Vi lägger dit en sån där. Vi lägger dit... Inte den. Kan vi lägga dit den här först förresten? Och sen lägger vi dit så. Sen kan vi lägga dit den. Och sen lägger vi dit den där. Så nu är det grönt, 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 grönt. Och sen har vi plats för alla dem. Så lägger vi dit den. Får vi nog bra här nu då? Nej, inte jättebra. Ganska bra editerat, men inte jättebra videokvalitet och inte jättebra content. Very weird. Publish video. Så där. Och nu ska du, lille vän, få göra en video. Av vilket spel ska du få göra video på idag? Den här är ganska populär fortfarande, så du får fortsätta med den. Så där. I nästa episod, gott folk, så tror jag faktiskt vi ska prata lite med en tjej och se om inte hon vill bli min flickvän, tror jag. För att nu har jag sagt det nu i ett par avsnitt och det har inte hänt någonting. Men det är väl bara för att jag har hittat på så mycket annat som i det här avsnittet, så har det gått så jäkla bra. Jag har gjort massor med videos. Jag har fått sjukt mycket subscribers. Jag har en kompis här som vad är det här? Jaha. Han levelar upp i videoeditering. Nice. Course completed. Awesome. Det har hänt massa saker i detta avsnittet, så att jag har inte riktigt haft tid med att prata så mycket med mina kompisar. Och snart är det en ny månad och då gäller det att ha massa pengar på kontot också. Så jag behöver äta någonting mer, känner jag. Eat. Vad vill vi äta för någonting? Bröd. Ja, why not? Får jag någonting för bröd? Ja, det får jag faktiskt. Egoistical comment. Nu ska vi se här. Snart dags att köpa nytt spel igen, tror jag faktiskt. Ska vi gå upp? Jag har 1700 spänn. Vad kostar han nu då? 1500 spänn. Det innebär att jag har 200 spänn att göra mig av med den här månaden utan problem. Då sticker vi upp här. Så köper vi någonting trevligt. Vad ska vi köpa någonting för att göra datorn bra? Eller ska vi... Vänta nu. Show result. Ska vi se ifall hans editing har blivit bättre. Ja, det har det blivit faktiskt. Bra content, bra videokvalitet och bra editing. Han levelar upp som aldrig förr, den här snubben alltså. Han blir ju dyr att ha med att göra. Ska vi se hur mycket pengar det kostar nu. 1526. Ja, fortfarande lika mycket. Jag tror vi ska köpa någonting till den här datorn. Så att den datorn blir roligare att ha med och göra i framtiden. Jag undrar om inte vi ska köpa typ en skärm. Eller lite hörlurar kanske. En hörlur borde vi köpa till datorn. Vilket tangentbord har jag? Jag har det där tangentbordet. Jag borde köpa... Borde faktiskt köpa nya hörlurar. De där hörlurarna har jag. De är inte så jättebra. Den köper vi. Och köper bättre redigeringsprogramvara. Så. Så där. Vi kan väl gå ner här nu då. Ska inte du ta och göra en video eller någonting? Uh,
Har vi någonting spel som inte har blivit... Ska vi se om den här fortfarande genererar någonting? Vi gör det. Du får göra den på min dator. Sådär. Men gott folk! Jag tror att det här är allt för idag. Det har varit lite längre avsnitt idag än vad det brukar bli. Men vi har också nästan kommit upp i 400 000 subs. Och vi har collabat hjärnet här med Tyshawn. Och ja, det har gått ganska så bra idag. Vi har pengar så det räcker till att betala hyran. Och Tyshawn här. Utan problem. Ja, det har gått... Det har gått bra tycker jag. Ni får gärna fortsätta och skriva era tips och idéer här nere i kommentarerna. Ni får jättegärna trycka på subscribe-knappen så att ni prenumererar och inte missar nästa avsnitt. Och ni får gärna lämna en tumme upp. Så ses vi helt enkelt imorgon i en helt ny video. Så får det bli. Ha det gott! Hej då!